video denna... Olle, varför dag idag? Är det torsdag? Det är torsdag. Ja, torsdag, och det är otroligt! Idag så ska jag ett litet samarbete här i början. Och vi och när samarbetar med Chiquelle. De har just nu en rabattkod. Ni vet, det är den här så kallade Black Week-veckan och sådär. Jag tror inte ni har missat det. I alla fall, koden Black Global står här. Den är otrolig, den ger 35% rabatt på hela webbsidan. Så har jag också otroliga länkar där nere. Och jag tänker börja med den här otroliga myssättet. Man kommer hem efter jobbet, tar av de jobbiga, trånga jeansen som skaver mellan benen. Och så sätter man på sig ett otroligt myssätt. Det är ett set med en kjol. Så här ser det ut, kjol. Och så en otrolig tröja upp till. Jag har länkat alla kläder ner i beskrivningen så att ni inte missar någonting. Och jag kommer visa upp några plagg. Så här kan det se ut, den är lite stor. Jag tog storlek small, jag vet inte. Lite stor kanske för mig. Men det ska ju vara lite oversized och mysig liksom. Ser ni? Man kan ha det till liksom ett par coola overknees. Jag vet inte, man kanske kan styla det på något sätt. Ja, ni bestämmer liksom. Det är inte jag som bestämmer, ni går klädda. Då kanske ni undrar, det är många faktiskt på min DM som undrar. Jag kanske borde ta upp det. Eller jag blir om att ta upp det, otroligt. Otroligt! Här är plagg nummer 2! Det är en otrolig stickad tröja. Eller er sticka, jag vet, så det kan inte jag. Ni bara, Amanda, va? Kolla de här knapparna, hur fina. Alltså den här tröjan, den var nice, den var skön. Tyget är lite tjockt, så man känner verkligen, det är typ lent. Vet inte, det här gillade jag verkligen. Nu kanske inte jag är den bästa som är så blek och passar i färgen beige, men det finns ju andra färger också. Men otroliga myströjan. Och sen har jag matchat med den här satin-kjolen. Och den är otrolig! De har såna här massa färger. Glömde jag säga också att rabattkoden Black Global, den gäller till söndag. Jag ska besvara en fråga också. Jag får ju en DM fylld med frågor om en viss grej. Ni kanske kan gissa, som min kanal bara. Under senaste månaden har jag bara pratat om den grejen. I alla fall, det kommer i helgen. Så vänta till söndag så ska ni få se på härligheter. Så ställer jag klockor på söndag klockan 9. Då otroligt ska ni få se på grejer på min kanal. Dock så kommer faktiskt en rolig grej också på lördag. Som jag blev väldigt chockad över och det är fortfarande. Och jag blev typ så här så emotional så det finns inte över den grejen. Men det är bara att vänta och se. Nu ska vi byta till nästa plagg och det är otroligt! Eller hur? Gud, ja. Gud. Otroligt! Nästa plagg, retro men ändå modernt. Jag vet inte, jag gillar lite det här Katja, leopardia grejen liksom. Och den här har jag i size small. Men i alla fall, den var perfekt. Lite oversized, lite nice. Nu ska jag byta om både ja, kjol och topp. Ha det. Det här plagget älskar jag. Nästa plagg har jag faktiskt redan hemma i svart. Jag känner att jag behöver det här plagget i vitt. Basic men så snyggt och så bekvämt. Det är en av de tröjorna fast i svart då, som jag har använt super mycket. Man har en garderob full med kläder men använder ändå lite samma kläder. Sen länkar jag kjolen, den är också lite så här. Den är snygg till allt. Så kul kan man ha det ibland och det är ju otroligt. Och det här halsbandet kommer jag också länka. Jag kände att jag typ ska slava bort alla mina såna här halsband. Så jag var tvungen att beställa hem ett sånt här halsband. Jätteirriterande dock att jag har alltid slavat bort alla mina halsband. Nu kommer till sista plagget och då är det en otrolig mysig tröja. Okej, ni får inte se när jag byter om. Sista plagget är så mysigt så att jag vet inte vad jag ska ta vägen. Här kan man matcha till allt. Ser ni hur gosigt det här plagget är eller? Jag säger bara wow. Olle, vad kände du när du tog på plagget älskling? Det var skönt material. Så att nu blir det mycket gos från vår sida. Nu kommer vi att fortsätta och det är otroligt. Black Global ger er 35% på hela Chiquelle till söndag. Kom ihåg det. Sen kom också ihåg att jag laddar upp en video imorgon, övermorgon, övermorgon och övermorgon. Okej, jag ska sluta nu. Hoppas ni kollar då. Så håll utkik i helgen. Det är otroligt. Ring klockan, prenumerera, ni är bäst. Nu kommer videon när jag och Olle svarar på otroligt jobbiga frågor. Puss, puss. Hej babes och välkomna till en ny video. Idag ska jag och Olle svara på jättejobbiga frågor om vårt förhållande. Innan vi börjar ska du prenumerera och tack för allt fint stöd jag fått på denna kanal. Otroligt vilka fina människor ni är, eller Olle? Eller Olle? Jo, du brukar ju säga hej babes, hoppas allting är superduper bra. Men det sa du inte, du sa inte att, nej du sa aldrig hoppas att det är bra med. Ja men hoppas det är bra med då. Vi har dagens första
jobbiga fråga. Finkille. Grejen är, jag är en fin kille. Man kan ställa sig frågan, är du en ful fin kille eller är du en fin ful kille? Jag skulle säga att jag är en fin ful kille för att man måste kunna vara lite fräckis, lite ful kille för att kunna uppnå att vara en fin kille. Alltså är jag en fin kille med fula tendenser istället för att vara en ful kille med fina tendenser. Vänta. Förstår du? Hallå! Nej, jag snackar nu. Hörde du vad jag sa? Fattar du vad jag menar? Hon säger, är du en fin ful kille eller är du en ful fin kille? Man är ju hellre en fin ful kille. Då är man en fin kille i grunden med fräckis tendenser än att vara en ful kille med fina tendenser. Alltså, är man bara snäll på beställning? Det blir inget. Man ska alltid vara snäll bort. Fin kille. Men jag skulle nästan vilja säga att jag är en fin kille. Fin kille. Vad är det? Jag menar. Vad tror du att jag är? Jag tror du är en fin, ful, fin, ful, fin tjej på typ. Du är en fin tjej med fula tendenser. Men du är också en fin tjej. Ja, med fula tendenser. Alltså du är en fin, ful, fin, ful, fin tjej. Bort. Fin tjej. Bort. Har vi berättat om några fula grejer när du har gjort det här som du vill dela med dig av? Nej. Ska jag berätta? Nej. Det ska du inte, för då kommer din ful-sida fram. Exakt, då kommer dina fula tendenser fram. Okej. Dagens första fråga! Hur ofta blir ni irriterade på varandra? Alltså grejen är, jag skulle tro att Amanda blir irriterad på mig varje dag. Däremot så förstår jag inte varför. Det är helt sant nu, jag talar sanning. Jag förstår inte varför du blir irriterad på mig av ingen anledning ibland. Och det blir jag arg på. Oj. Så att grejen är, allting börjar med att Amanda blir irriterad på mig. Sen går jag hela tiden och grubblar över, varför är du irriterad på mig? Vad har jag gjort? Jag känner så här, jag kan ha legat still. Antingen så ligger man still och är tyst, eller så snackar man. Men det känns som att vad man än gör så gör man fel. Men ja. Alltså, hur märks det då? Så hur ja, det märks. Jag behöver inte ens, alltså grejen är, jag kan bara befinna mig här nere, du kan befinna dig där uppe, jag känner det i luften att... Alltså han menar på undervåningen, inte menar inte på något annat sätt. Du irriterar dig på mig varje dag och jag blir irriterad på dig för att du är irriterad på mig. Förstår du? Det är alltid så det är. Varför skyller du på mig för? Du har ju snackat off-cam miljoner gånger, det gör vi varje dag, vi blir irriterade varje dag. Till exempel hon blir irriterad på mig nu till exempel, bara en sån grej. Ja. Varje dag, vad har du svar på det? Ja, men jag tycker det stämmer. Jag är irriterad lite till och från. Ibland så flåsar han lite högt och ibland så snackar han lite för mycket. Jo, men jag förstår inte du dubbelmål där. För jag minns när vi var på Knarrdjurarna i slutet på januari detta året. Och då satt vi och käkade. Och så sa du, kolla på den familjen där. Då var det en kille och en tjej som var en bebis i en barnvagn. Bebisen i barnvagnen hade somnat. Och då så satt det här paret mitt emot varandra. De snackade inte med varandra på hela kvällen utan de satt med varsin telefon. Och så sa du så till mig, Olle, kolla dem där. Vi får aldrig lov att bli som dem. Det sa du till mig, bopp. Och sen dess har jag börjat snacka igenom mer åt jul. Men vadå, det känns ju lite som att du har haft allting i livet nu. Du har ju haft två pojkvänner innan mig och det verkar som att den ena är en ful kille, den andra är en fin kille men han är tyst. Och sen nu får du en fin kille som inte är tyst, pop. Så nu har du alla, så det är bara att välja vilket du tycker är bäst. Ja, det och jag hoppas, ja, det är väl tufft för dig, pop, att du tycker det är pop. Mm. Så jag var hejdå nu, packa mina grejer. Så säger du hejdå. Ja, men man blir irriterad ibland och tror det är klart. För att vi bor på 12 kvadratmeter där uppe i mitt rum. Mm. Ja. Men var ärlig nu då. Du sa, det var du som sa till mig, du skulle vara ärlig, obekväm. Berätta nu sanningen varför du kan vara arg på mig och irriterad på mig ibland. Varför blir du irriterad och gnällig på mig ibland utan... någon som helst anledning. Så här, varför nu? För jag har hjärnspöken, Olle. Ja. Amanda har hjärnspöken och jag får... Nu kände jag att det blev väldigt ärligt här. Ja. Men ibland så får jag... Vad ska man säga? Jag får ta andras skit. Om man säger så. Ja, då får du förklara. Nej, men...
Det kan finnas en del fula killar i Amandas liv. Eller som, inte nu längre, men som har funnits i Amandas liv. Finns fula killar i mitt liv? Nej, killarna existerar fortfarande, tråkigt nog. Men de finns där ute någonstans på jorden. Som då kanske inte har varit jättefina fina killar. Och jag, som personligen tycker jag allt för dig. Ja. Jag gör rubbet för dig. Ja. Och jag får ju liksom ta deras skit med andra ord. Alltså, förstår du, grejer jag inte har gjort mot Amanda, men som de har gjort som hon fortfarande typ ärad över. De grejerna får jag handskas med. Så ja. Det blir precis som att hon har inte varit med om någonting, vad ska man säga, hon har inte varit med om någonting fint, alltså genuint i livet från dessa personerna. Och sen helt plötsligt när hon får det, Så hon vet ju inget annat än det tidigare som har hänt. Så hon förväntar sig inte att jag ska vara motsatsen till vad de har varit, förstår du? Så det är svårt för henne att fatta att det finns fina killar och allt. Ja, men det finns ju så många fula killar idag. Du har inte förklarat det ändå. Så här, ni yngre som kollar nu, vi pratar inte om utsidan, vi pratar om insidan. Nu menar fula killar, menar vi inte utseende. Nej. Utan vi menar här inne liksom. Ja. Så, jag var tvungen att poängtera det. Men det finns många fula killar där ute idag. Jag tror majoriteten av människorna på jorden är fula, ja. Men jag känner nästan mer att jag bodde i Skåne innan och sen nu som har fått ett helt annat perspektiv på människor, vet. För de är lite mer självupptagna här och sånt. Det har jag ju förstått varför. I Stockholm. Ja. Men man är inte så pratglad här och så vidare, men det finns många andra grejer som är mycket bättre här än vad det är i Skåne till exempel. Men idag är det väldigt, väldigt sällan, alltså det är så sällan att man hittar en genuin människa idag. Jag tycker det är jättetråkigt. Det kändes som att det var mycket enklare förr, alltså ja. Förr. Tyvärr. Så det är tråkigt. Hopp. Alltså, du sitter verkligen och berättar nu här. Filosoferar om livet. Vet, jag är 80 i kroppen och 80 i sinnet, så att det är bara att ställa frågor i kommentarsfältet. Har ni någon livsfråga så är jag rätt man till att besvara på den. Jag var en fin kille. Fin tjej. Var snälla mot varandra. Okej, nästa fråga. Tre saker ni stör er på hos varandra. Ja, det är ju FIFA och det är skånska. Nej, ska jag vara. Vad är FIFA? Va? Men det vet du väl, Ola? Jo, men tre saker jag stör. Det känns ju nästan som att jag sa dem i första frågan. Mm. Nej, men det är att man ska bli kanske lite dömd för grejer man inte har gjort. Nej. Amanda blir lätt irriterad. Hon är till och med så lätt irriterad så hon blir irriterad när man inte har gjort något. Jag kan säga, vad har jag gjort nu? Mm. Och då säger jag, du har inte gjort något. Nej. Typ. Och sen, grejen är, där är inte mycket fel på dig alltså. Alltså, va? Nej, men när man tänker på det, där är alltså själva vad ska man säga? Det absolut största, det är liksom en grej som behövs förbättras, som är liksom många olika små grejer, men det, i det stora hela så är det en grej, och det är liksom att du behöver tänka på att det är inte jag som har gjort det illa, förstår du? Jag vet. Det är svårt. Det tredje jag skulle säga. Jo, där är en grej till, men det är det sista också. Det är att du kan stå framför spegeln lite för mycket. Det kan vara som så här att du säger, Olle, kom nu så går vi. Ja visst, säger jag då. Kommer direkt, glider. Du behöver inte kolla mig i spegeln, ingenting. Jag går direkt, tar på mig jackan, tar på mig skorna, öppnar dörren, sådär. Sen helt plötsligt, när du säger, Olle, nu går vi. Ja visst. Jo, då står hon i 5 minuter till, kollar lite i spegeln och sen bara, nej, jag måste byta outfit. Och då står jag färdig och då står jag och väntar på dig. Men, du är kille! Du tar 5 minuter på att fixa det, jag är tjej! Ja, men säger man att man är färdig så är man väl färdig. Du kan ju inte bara byta mitt i allt. Ja, jag stör också mig själv på att jag speglar mig fett mycket. Asjobbigt. Bob, väldigt enkla grejer som du kan förbättra, Bob. Det är inte bara så lätt att ändra ens tankar sådär på en sekund. Nej, men sen är det ju inte jag som har... Nej, jag vet, men sen är det inte jag som är the bad guy. Nej, jag vet. Jo, grejen är, ska det vara kostymist rätt? Jag har ju sagt till dig flera gånger att alltså, jag ska inte ta skit som jag inte har med att göra. Och det är liksom så här, men
grejen är man mår ju lite, man blir lite halvledsen ibland, du vet, när du är irriterad på mig av ingen anledning, du vet, pop. Jag kan störa mig på dig. Ja. Ja, FIFA. Pratar mycket. Alltså. Det är ju grejer killar gör. Okej, okay. Ja. Nu ska du få höra vad hon står så på. Ja, men. Snus. Vänta, jag vill höra vad han störs på först. Nu är lång i listan. Ja, jag sa att hon kan bli väldigt lätt irriterad. Men. När hon säger att hon är färdig. Mm. Kom nu Olle, jag är färdig. Ja visst. Går jag ner. Ta 10 sekunder och gå ner. Ta på mig jackan, ta på mig skorna. Och sen är det ändå den som står och speglar varje 5 minuter till och tar på dig kläder. Andra kläder och sånt. Skorna och allt. Ta lång tid på dig. Oavsett om man ska till ICA eller Arlanda så är det samma fördröjning. Ja men. Mycket enerverande. Jaha, är listan slut där? Ja, man vågar inte säga mer. Jag tänkte säga, gud vilken snäll lista. Den kommer en egen lista på hans kanal. Fin gud. Vad tycker du om Amandas sminkplopp? Jo, det är... Alltså grejen är, jag är ju van vid att se det så här. Så det är ju liksom... Men jag säger det till dig varje dag, alltså så här, när du tvättar dig sminket på kvällen och sånt, jag bara... Sånt som en liten bitch. Men det är gulligt. Men... Och sen... Alltså det är, du... Alltså jag tycker det är fint, men det är väldigt annorlunda ibland. Alltså ibland, någon gång... Du är så random med hur du sminkar, du vet. För någon gång så kan det vara lite smink. Någon gång så kan det vara lite mer, du vet, så här. Så, och sen så kan det vara som... Förlåt? Nu kanske. Och sen så... Ibland så kan du bara chilla i din... lama pyjamas utan smink och bara gosa liksom. Så grejen är, det spelar trots att ingen roll hur du ser ut, för jag älskar dig för den du är. Fuck. Så, det är ingen grej som man bara säger, utan det är så det är. För jag vill ju att du ska känna dig bekväm när du existerar, i din existens. Ja, men frågan nu är till folket, det var ju faktiskt vad du tycker om det. Det var ju inte... Nej. Du sa att du refererade att jag hade många smink. Jo, men jag sa ju det, det är fint. Det spelar ingen roll. Jag tycker det är fint. Okej. Okay. Det är ju du, hopp. Jag tycker inte så att som refererar att det kan se ut så här ibland och så. Det var ju en bra fråga, för du kan inte svara till mig. Nej, ja, jag vet. Ja, bra. Titta. Kom hit! Bip, bip. Kom, Olle! Kolla! Kolla, hej hej! Vem är det här? Förluren! Bip, bip! Varför hon blöt för? Varför är du blöt? Hon har väl kissat just. Åh, det är viktigt att inte glömma honom. Nu smiter hon! Ja. Nej! Oj, vad händer? Hon använder dig som toapapper just nu, kan man säga. Hallå, är du? Ja, det låter lite konstigt. Hörde du ljudet? Ja. Läsa. Det blev. Du bajsade ner med dig. Det är korrekt. Du har Olle filosoferat, nu har jag 30 min. Så nu är det dags för oss att bege oss. Det blev. Så nu får ni jättegärna gilla den här videon. Och sen kanske om ni har en jobbig fråga så ni jättegärna ställa dem i kommentarerna. Nej, inga jobbiga frågor. Vadå då? Nej. Varför inte? Nej, du får göra en Q&A med din mor i sådana fall nästa gång. Det blir ingen. Men det kanske finns en video som heter Jobbiga frågor med Olle part 2. Det blir ingen. Det blir. Nej då. Jo, om de får 10 000 likes. Ja. Oh, om de får 10 000 likes. 10 000 likes, då blir det... En jobbigare version. Ja, det är... Ja. Det levlar upp, Sef. Jobbigare. Levlar upp, ja. Gud, ja. Den får du superbra. Puss och kram. Skumbanan. Otroligt. Hejdå. Ja, okej. Det är så fuck.